det första är en välkomna ska ni där var tillbaka med en helt ny video här på kanalen. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. I dagens video så möter Rögle-BK och Brynäs IF på en hemmaplan är det för Brynäs och vi spelar på borta då. Som sagt det är Rifalk, Målgustafsson, Jonsson, Hansson, Jelena, Seide, Lesundsjö, Ekestål och så har vi Everberg, Sjöa, Sa, Briste, Smith, Paulola, Bengtsson, Ryfors, Höglande, Andersson, Ferguson och Taylor Mattsson i alla fall. Som ni har sett dem där. Men om ni gillar de här videorna, glöm inte tumma upp dem. Kommentera något ni undrar. Prenumerera så på notisklockan för att inte missa något. Och snart startar Rögle säsongsläge på NHL 21. Ja. Så för du där har det fett, så ses vi i matchen, så ses där. Två raka segrar har inte lyckats med det tidigare. Och nu är det alltså serieledarna som står på andra sidan för Gävlelaget som strinnar in till sin tredje hemmamatch för säsongen. Inledde ju med ett nederlag mot Oskarshamn och vann sedan på hemma i slut. Skellefteå är de två tidigare hemmamatcherna för Brynäs. Och här är laguppställningen för Brynäs där alltså Samuel Ersson vaktar kassen igen, har ju tydligt klivit fram. Kom igen nu! Riktigt fina siffror i säsongsupptakten. 24-åringen som står för och då är det också en placering i räddningsprocentslistan. Där finns 20-åringen från Falun, Samuel Ersson, i hemmaburen. Och domare den här kvällen Eberg, domarna Bring och Mikael Nord som huvuddomare och Daniel Persson, Simon Hildborg. Slipper vi Sören Persson i alla fall. Kom igen nu grabbar. Och där har vi Morsider. Som sagt, i sin första SHL-match. Tysken som anlände i fredags till Sverige. Redo för spel, han har inte spelat sedan i mars. Nu kör vi mot Brynäs. Kan vi vinna mot Peter Andersson och hans Brynäs. Patrik Berglund och i backparen. Och nu sätter vi igång i monitor ERP Arena. Bäng, jag gör mål i boxplay, så jävla gud. Och det är Noel Anton Bengtsson. Säsongens andra fullträff. Och ja, han kommer i ett 2-mot-1 läge där och sen blir det till ett 3-mot-någonting läge och sen blir det mål. Och det är bra avslut av Anton Bengtsson också. 11:14 kvar. Vi leder efter en första period, mål i bakspel av Anton Bengtsson. Och första perioden så helt okej ut. Vi kom ut bra, tappade lite sen, men vi har ett bra försvarsspel känner jag ändå. Och Brynäs kommer inte till många lägen och det är det viktigaste. Att vi inte släpper på för många onödiga lägen till dem. Anfallet är helt okej, vi kan bättre, det vet vi. Powerplay, första var inte jättebra, andra var rätt bra faktiskt och boxplay så helt okej ut. Fast vi gjorde ju mål men resterande boxplay så helt okej ut i alla fall. Nu går vi ut till andra perioden. Fortsätter spela bra och höjer nivån ännu ett steg. Och ja, spelar ännu bättre helt enkelt. Så sätter vi igång med andra perioden. Så vi kommer ses där. Med Greg Scott och Brynäs i de svarta tröjorna till höger bild. In i ett sätt mot Simon Ryfors. Fina tröjor och Rögle till vänster. Domar hjälper Brynäs och det är 1-1 som sagt. En tackling Erik Andersson gör och Molini styr så att Andersson får en knätackling på sig. 2 minuter och ja, det är så vi rullar upp. Att domarna hjälper bottenlagen som sagt, som vi säger här. Kul. Man kan inte göra någonting åt det där Ekan som sagt. Alltså seriöst, då är det 2-1. De har vänt. Kört känns det som. Vad gör Rifalk utanför kassen? Kan ni lägga av målvakten någon jävla gång?
Vad fan håller han på med? Men, jävla förbannad på det här tramset. Herregud, var ta pucken istället? Vad gör du? Vad gör han? Men vad håller du på med? Ja, då är andra perioden slut. Ja, jag vet inte vad som händer. Alltså, jag tycker egentligen att det är, de får en utvisning som inte ska vara utvisning, en B-tackling. Som sagt, Erik Andersson får den, kan inte göra någonting. Han vrider på kroppen till och med Emil Molin. När, tror jag det är också, när han redan är i tacklingsfasen. Så han kan ju inte göra någonting. Gratis bara blir mål för dem. Och sen, vad gör Rifalk? Han tvekar. Han ska inte tveka, han ska stå upp för sitt lag. Han ska inte ta pucken, antingen ta pucken eller inte ta pucken. Han ska låta vår spelare ta den eller han själv. Han ska inte stå så här och fladdra med benskydden. Alltså det är så jävla irriterande. Jag fattar inte. Vad fan håller han på med? Ska han ge vinsten till Brynäs eller vad i frågan? Hej på Brynäs eller vadå? Jag tycker Gustafsson ska stå mot Leksand där och tala. Han förtjänar faktiskt att visa upp vad han kan göra mot Leksand. För det här går inte. Det är noll, så jävla låg nivå på målvaktssidan idag. Och sen också på domarsidan är så jävla låg nivå. Och sen jag fattar inte. Det här ska vara en vinst. Vi ska ta en vinst. Som sagt, Brynäs är ett bottenlag och då ska vi ta en vinst mot dem. Och vi lyckas aldrig vinna mot dem alla lagen. Vi brukar typ aldrig vinna mot Leksand eller mot Brynäs, känns det som. Det är så jävla katastrof. Det är så jävla katastrof. Och Brynäs har inte spelat bra heller. De får sina två gångsmål och sen ger de typ bort nästan mål, fler mål till oss. Fast det enda som står i vägen är Ersson i kassen. Och ja, det är typ han som är bra i Brynäs. Sen är rätt som laget suger. Som sagt, och hela jävla arenan är skitfyr och allting. Jag hatar Brynäs, som sagt. Det är ett lag som jag vill att ska åka ut faktiskt i år. De mot typ LHC, ärligt talat. De har seriens sämsta och tråkigaste arenor, tycker jag. HVT är roligt, Skandinavien är roligt, Malmö är roligt, vår arena är roligt, alla andra lag typ är roliga. Det är de två arenorna som suger och är så jäkla tråkiga att titta på. Så jävla tråkigt, sändningar på Simo att titta på. Det är för mörkt. Ja, det är inte roligt helt enkelt. Man ser knappt publiken. Ja, jag vet inte, vad ska jag säga mer, det är tråkigt. Tråkiga hockeymatcher helt enkelt. Då, jag tror det blir förlust, ärligt talat. Vi kommer inte få in pucken. Jag är negativ nu, men ja, vi förtjänar att förlora. Ärligt talat, vi förtjänar att förlora mot det här laget. För det Rifalk gjorde där. Då förtjänar vi faktiskt att förlora. Jag har ingenting mer att säga än att vi förtjänar att förlora och de förtjänar att vinna. På det sättet. De förtjänar att inte vinna matchen, men vi förtjänar ändå att förlora. Men om vi sätter igång med 3D som vi ses. Där som sagt. Då är andra tredje perioden igång. Och det är utvisning nu då som sagt. Och boxplay för Brynäs. Tredje perioden slut, vi förlorar mot Brynäs på med 2-1 och ja, Brynäs var väl inte ens var glada över den här scenen på när de får vad ska vi säga, hur fan kan man ens vara glad av en vinst som man får gratis, helt jävla sinnesvård. Ja, de får vara glada över en gratis vinst, så det får man vara då. Nej, men tredje perioden, jag vet inte, det är samma sak som andra perioderna. Ingen jävla rolig period, det händer inte så mycket. Och ja, vi får några lägen, men och sen får vi några ställen det ska vara utvisning, men vi får inte utvisning, vi får ingenting med oss. Och så har vi öppen mål, Eke Ståhl Jonsson missade. Jag hade hellre velat se att han skulle försökt få upp pucken på bladet och sen försökt hitta kassan, men istället bara slänga han iväg pucken på mål. Ingenting var med oss i den här matchen och ja, ärligt talat, ja. Vi får se, jag tror inte Leksand matchen kommer bli jävligt så jävla rolig heller och jag vill nästan strunta och bara titta på den matchen. Som sagt, sen möter vi ett riktigt roligt lag och det är faktiskt Frölunda på en hemmaplan och kan vi ta en seger då. Den matchen kommer däremot bli roligare att titta på, det är Frölunda, det är nice lag, det är bra lag att titta på, deras fans är trevliga och allting.
Och de är inte för kaxiga heller, känns det som, när de vinner och så när på. Och bara, ja, det känns liksom mer, de är ett bra lag, de är ett topplag. Och vi får se, som förra säsongen, vi hade svårt att vinna mot de här nedre lagen. Där nere, topp, typ, topp 8 och ner när på, känns det som. Eller topp 10, någonting ner. Där nere i alla fall hade vi svårt att vinna mot de här lagen, och det hade vi ikväll, och vi förlorade på ett jävla målvaktstapp. Helt jävla sinnessjukt egentligen att vi förlorade på det där tappet. Förtjänar dock förlorat, tycker jag. Om man ger andra lag sådana chanser, så förtjänar man vinna helt enkelt, eller förlora. Det är bara så, om man ger andra lag sådana chanser, då får man ta sin läxa och så jaga tre nya poäng mot ett annat lag nästa match istället. I alla fall, men om ni gillar de här videorna, denna videon var inte alls nice. Jag tycker inte att denna matchen var nog den tråkigaste matchen på hela säsongen här på tuffa en vecka. Och det var tack vare det här jävla målet, som sagt, som nog ni vet. Men i alla fall, så får ni jättegärna tumma upp klippet, kommentera något, nundra, prenumerera, jag slår på något till klockan. För att inte missa något, så kommer vi höras mot Leksand, som kommer bli jävligt nice, som sagt. Men ha det fett och hej då, helt enkelt.